Dag 23. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition är vad, göra och mitt, mina, inte. Grammatik. Din, ditt, dina, vilken, vilket, vilka. Ett intresse, 2 intressen. Ett intresse, 2 intressen. Tycka om att. Tycka om att. Läsa. Titta på. En film. 2 filmer. En film. 2 filmer. Vad tycker du om att göra? Vad tycker du om att göra? Jag tycker om att läsa. Jag tycker om att läsa. Vilket är ditt intresse? Vilket är ditt intresse? Mitt intresse är att titta på film. Mitt intresse är att titta på film. Vilken film tycker du om? Vilken film tycker du om? Jag tycker om Frost. Jag tycker om Frost. Vilka är dina intressen? Vilka är dina intressen? Mina intressen är att läsa och titta på film. Mina intressen är att läsa och titta på film. Vad tycker du inte om att göra? Vad tycker du inte om att göra? Jag tycker inte om att titta på film. Jag tycker inte om att titta på film. Possessiva pronomen. Din, ditt, dina. En ord. Din. En film. Din film. Ett ord. Ditt. Ett intresse. Ditt intresse. Plural. Dina. Dina filmer. Dina intressen. Vilken, vilket eller vilka. En ord. Vilken. En film. Vilken film. Ett ord. Vilket. Ett intresse. Vilket intresse. Plural. Vilka. Vilka filmer. Vilka intressen. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.